Åh, Henry, nu skryter du bara. Åh nej, hur ska ni nu kunna hålla aning på poängen? Det är snart mörkt, så ni behöver kanske avbryta matchen. Hej Teddy, resultattavlan på fotbollsplanen har gått sönder och det blir snart mörkt. Kan du hjälpa oss att rädda matchen? Snyggt jobbat, Teddy. Vi ser om det här funkar. Är inte det där Troy? Okej, det finns ingen tid att förlora. Nu avslutar vi matchen. Bobby, det var inspark. Bobby, hörde du mig? Åh nej! Tittar du på matchen, Teddy? Det är jättekul. Och det är tack vare dig och Troy.
Jag antar att du vill fortsätta se på matchen. Hej då! Tåget Troy. Hej på dig, Troy. Är du på väg till tågstaden? Hej Taylor, grattis på födelsedagen. Det här ser ut som en kanonbra fest. Håll i dig Taylor, vi ska få ner dig. Vad ska vi göra, Troy? Bra idé. Vi ser efter vad Teddy kan göra. Teddy, det är ett nödläge. Taylor har flygit iväg med sina födelsedagsballonger. Troy måste rädda henne. Kan du hjälpa till? Kanon! Tack! Nu sätter vi igång. Troy, Teddy har gjort dig till ett flygande tåg. Taylor, Troy är här för att få ner dig. Oroa dig inte. Ge honom lite utrymme, hörni. Wow, det där är fantastiskt. Troy har dig nu, Taylor. Han ska sätta ner dig. Snyggt jobbat, Troy. Kanon! Det där är perfekt!
va? Visst, Taylor. Vi kan äta tårta nu. Hej då, Troy. Snyggt jobbat. Vi ses snart. Tåget Troy. Hej Troy, det är verkligen varmt idag. Det är en riktigt bra idé att åka till stranden. Åh jösses, det är så varmt att sjön har torkat ut. Taylor är verkligen varm, men det finns inget vatten. Vad ska vi göra? Kanske kan Teddy hjälpa dig att fylla upp sjön igen? Hej Teddy, Troy behöver fylla på vattnet i sjön. Den är helt uttorkad. Kan du hjälpa till? Wow, Troy. Nu är du redo att fylla upp sjön igen. Kom igen, Troy. Sätt igång jetmotorerna. Wow, de där motorerna är starka. Nu sätter vi igång, Troy. Använd slangen för att fylla upp sjön. Wow, den fylls verkligen upp snabbt, Troy. Kom igen, Taylor. Du kan dricka direkt från sjön nu. Känner du dig bättre nu? Bra.
vattenkrig. Du gjorde det. Sjön är tillbaka. Hej då, Troy. Snyggt jobbat. Tåget Troy. Hej Troy. Vilken härlig dag att vara ute och åka på, inte sant? Jösses Troy, det brinner på stationen. Vi måste göra något. Teddy, det här är ett nödläge. Stationen i tågstaden brinner. Kan du hjälpa oss på något sätt? Härligt, vi har ingen tid att förlora. Wow Teddy, den här förvandlingen är fantastisk. Du gjorde Troy till ett brandtåg. Är allt klart nu? Kanon! Är Troy klar nu? Då kör vi! Oroa er inte tågen. Här kommer Troy. Han ska släcka elden. Titta allihopa. Branden blir mindre. Åh nej Troy, din vattentank är tom. Vad ska vi göra nu Troy? Självklart Troy. Floden! Vi kan pumpa upp vatten från floden. Nu fyller vi din tank, Troy. Titta! Tanken är full igen. Nu skyndar vi oss tillbaka till stationen och släcker elden.
Fantastiskt, Troy. Du släckte elden. Tack så mycket. Hej då, Troy. Hej då, allihopa. Och hej då, Teddy. Tack för all din hjälp. Tåget Troy. Hej Troy, vilken härlig dag för att besöka tågstaden. Åh nej Troy, Tina kommer att ramla. Tony kör alldeles för fort. Kanske Teddy kan hjälpa dig att komma ikapp Tony. Hej Teddy, Troy behöver kunna köra riktigt snabbt så att han kan komma ikapp Tony och hjälpa Tina. Hon är på väg att ramla. Det är kanon! Troy, Teddy har gjort dig till ett racertåg! Jättebra idé, Teddy. Lite extra bensin kan säkert komma till användning. Nu sätter vi igång, Troy. Vi ses senare, Teddy. Där är han. Kom igen, Troy. Sätt igång raketmotorerna. Wow, de där raketmotorerna är starka. Du är så nära nu. Åh nej, du saktar ner. Du måste ha slut på bensin. Vad gör vi nu? Jättebra idé, Troy. Reservbränslet som Teddy gav dig kommer att få igång dig igen. Okej, nu kör vi. Tony, sakta ner. Tony!
Kära någon, han kan inte höra oss. Oroa dig inte. Troy är här för att rädda dig, Tina. Wow! Oroa dig inte, Tina. Troy skulle aldrig låta dig ramla. Vi är så glada att du är i säkerhet, Tina. Hej då, Troy. Bra gjort. Vi ses snart. Hej då, Tina. Hej då, Teddy. Tack för all din hjälp.